later. Instant lock. There is the Western lock. Yeah, awesome.
And she's a Billboard number one artist. You guys are in for a treat. So everybody, without further ado, Miss Molly. Yes, nu välkomnar vi alltså upp Miss Molly som är number one Billboard artist. Hon har 100 miljoner stream som en låtskrivare och en otroligt tillskott i låtskrivarindustrin. Så vi är otroligt tacksamma att ha Miss Molly här idag. Give it up! Hennes kompis fick biljetter dagen innan också. Hej alla, hur mår ni idag? Jag är Miss Molly. Det här är Isak Åberg och vi kommer spela lite av min musik för er idag. You wanna leave.